Ljudi generar av se, börja framåt, börja bakåt. Men vad är det här för gymnastik? Vi kör missionären. Vi är pojkarna som busar med flickorna små musar. Trumpeten känns och ler mellan era ben. Om du drar ner min byxa ska du få se en yxa. En yxa som gör allt för att få lite bär. Stop.
ska få min gamla kille när jag dör, när jag dör. Han är fumlig så förbannat, men i sängen blir det annat. Du ska få min gamla kille när jag dör. Han är fumlig så förbannat, men i sängen blir det annat. Du ska få min gamla kille när jag dör. Du ska få min gamla kille när jag dör, när jag dör. Du ska få min gamla kille när jag dör, när jag dör. För det mesta är han flyger, men han knullar så man flyger. Du ska få min gamla kille när jag dör. För det mesta är han flyger, men han knullar så man flyger. Du ska få min gamla kille när jag dör. När jag dör, när jag dör. Du ska få min gamla kille när jag dör, när jag dör. Han kan sakta, fort och länge, så du ryker ut i sängen. Du ska få min gamla kille när jag dör. Han kan sakta, fort och länge, så du ryker ut i sängen. Du ska få min gamla kille när jag dör. Ja.